Jag skulle kunna säga att du ska följa ditt hjärta och så kommer allting ordna sig. Men jag skiter i hjärtat. Fuck that heart. Du måste tänka ut vad det är du vill. Du måste planera. Jag har 43 000 miljoner, biljarder, triljoner dollar on my account. Och jag har verkligen planerat för dem. Och jag lever nu ett liv som inte många andra gör. Jag skulle ljuga om jag sa att jag var som alla andra. Men det är jag inte. Och jag säger till dig som ung kvinna. Hoppa på det där tåget i Bollnäs. För det gjorde jag. Och livet öppnade sig. It's fabulous. And you, Chris, go to hell.